Visste du att Odysseus hemö Ithaka inte låg i Grekland, utan att det var Tjörn? Och att det vi kallar det trojanska kriget utspelade sig i stenåldern, 1000 år tidigare än det vad folk tror nu. Det låter otroligt, men bevisen finns här. I min nya monografi Finding Achaia visar jag varför den traditionella historieskrivningen inte går ihop. Heinrich Schliemann hade rätt om Troja och om Priams skatt, men han placerade Mykene på fel plats. Det låg inte ens i Grekland. Men om vi flyttar blicken till Skandinavien så faller bitarna på plats. Det har tagit mig 20 år att ta fram bevis som håller vetenskapligt. Med hjälp av paleokartor, geografiska informationssystem och modern lingvistik har jag identifierat nästan alla platser som Homeros nämner i Iliaden och Odysseen. Här i Skandinavien. Men låt oss sluta prata teori och istället titta på verkligheten. Vi förflyttar oss till Tjörn. Tjörn är Sveriges 4:e största ö. Den har ett utpräglat sprickdalslandskap och som resultat av sprickdalslandskapet och landhöjningen har det bildats en skärgård där skär stiger ur havet, växer till holmar och kobbar som sedan smälter samman och bildar öar med odlingsbar jord i dalarna. Det som nu är Tjörn var 3 separata bebodda öar under yngre stenåldern när det trojanska kriget ägde rum enligt min hypotes. På Aigilipa fanns det en fornborg, men ön var karg och vindpinad. På Zakynthos fanns det skog och jaktmark och fornborgen Krokolia vid en fjärd som nu heter Kollekärr, alltså Krokolias kärr. Där ligger också en grotta som vi kan komma tillbaka till i slutet. Den största ön var emellertid Ithaka, eller Thiaki som det egentligen hette. Det fanns flera fornborgar på Ithaka, Thiaki, Tjörn. Men den jag har märkt ut på kartan sticker ut genom sitt namn. Olsby slott. Dalen invid heter Olsby idag. Och det påminner oss om den andra formen av namnet Odysseus, nämligen Ulysses. Den plats som har märkt The Harbor, hamnen, var då den innersta delen av en vik och där finns det arkeologiska spår av bosättning. Ifrån den platsen så går det en bra väg upp till fornborgen med starka försvarsanläggningar. Längst ner i sydväst finns Tjörnehuvud och invid Kårevik. Det påminner om Korakos Petre i Homeros, vilket betyder korpklippan. Idag är denna ö en av Sveriges absolut viktigaste hamnar. Om vi zoomar ut så förstår vi varför. Den ligger direkt vid öppna havet, utan skärgård utanför och mitt för Jyllands nordspets. Det gör Tjörn till den logiska hamnen för segelbåtar att vänta på förlig vind inför resan västerut. Och eftersom Tjörnehuvud är ett så bra landmärke för sjöfarare är det också en logisk plats att angöra kusten. Innan vi går vidare på detaljerna i Odysseen så bör vi ha klart för oss vad frågan gäller. Frågan är inte vilken ö som var Odysseus Ithaka. Det är nämligen helt uteslutet att det var den grekiska ön med det namnet. Nej, frågan gäller istället om berättelsen i Odysseen kommer från en verklig plats eller inte. Och med det sagt, låt oss analysera händelseförloppet som om detta vore en forensisk undersökning.
Telemachos gav sig ut på en resa för att söka få reda på vad som hänt med hans far, Odysseus. På den tiden såg båtarna i Bohuslän ut som på hällristningarna. Och just en sån båt har återfunnits i Danmark, Hjortspringsbåten. Att det var åror, det framgår av Homeros, för årorna fästes vid relingen innan man gick till sjöss. Både Telemachos båt och Hjortspringsbåten hade 20 åror. Homeros nämner också en mast som placerades i en mastfot och säkrades med förstag, alltså precis som i senare tiders vikingabåtar. De seglade ut för en västlig bris och kom till Pylos i gryningen. Pylos, det var fornborgen vid Fjärås och där härskade Nestor, känd för sin hästavel. Därifrån kunde resan ha fortsatt antingen med båt eller med häst och vagn till Sparta. Telemachos valde att resa till lands och Nestors son Peisistratos höll i tömmarna. Ekipaget körde ner från borgen och ut över slätten efter en gedigen middag. Och på kvällen kom de till Feras, eller som det nu heter, Fauros, vid Ätran, där de stannade över natt hos Diokles. Det var en resa på 7 mil och det kan ha tagit 6 timmar kanske. De fortsatte dagen efter och nu gissar jag att de bytte hästar som brukligt var vid skjutsstationer. För detta var nog en skjutsstation. Feras var inte en deltagare i trojanska kriget, men det var en av de platser som Agamemnon lovade till Achilles ifall han slutade tjura och återgick till striderna. Det betyder att Feras lydde under Akaja, alltså Göinge. De kom fram till Sparta i skymningen efter ännu en resa på 7 mil. Men det kanske tog 7 timmar nu med lite mera normala hästar. Efter att ha gästat Menelaos och Helena ett antal dagar, Homeros säger inte hur många, men de måste ha vilat upp både sig själva och hästarna, så anträdde Telemachos sin hemresa. Den var episk, som vi nu ska se. För att få det att gå ihop med tider, avstånd och de fysiska begränsningar som hästarnas kapacitet och båtens fart dikterar, måste de ha lämnat Sparta i gryningen. Låt säga att det började ljusna klockan 3 och att de lämnade då. Vi sätter klockan och låter videon gå med 1 sekund per timme. Vid Feras spände Nestors utvilade hästar framför kärran och fortsatte direkt. De kom till Pylos, Fjärås, före mörkrets inbrott tack vare att dagsljuset varade 18 timmar. Sedan seglade de på natten, utomskärs i en god vind med byar och kom till Korakos, alltså Tjörnehuvud i gryningen. Telemachos gick i land i Kårevik och promenerade upp till svinahirden Eumelos vid Aretosa, idag kallat Tuveslätt. Besättningen fortsatte sedan med båten till hamnen. Friarna som hade legat i bakhåll vid Asteris, alltså Älgön, kunde inte genskjuta Telemachos eftersom han hade seglat utomskärs och gått i land direkt i Kårevik och han sedan gömde sig hos svinahirdarna. Och där var redan Odysseus. Han hade kommit dit dagen innan efter att ha gått från den gamla hamnen Forkis där han hade gömt värdesaker i Najadernas grotta, nu kallad Kanefjälls kyrka. Odysseus sov över i Aretosa och var alltså där när Telemachos anlände i gryningen. Efter att de hade ätit frukost tillsammans så bad Telemachos Eumelos att han skulle gå till Penelope, Telemachos mamma, och informera henne om läget, men så att ingen annan fick veta det. Här ser vi stigen som Eumelos måste ha gått. På slutet passerade han vad som nu är en damm, men då kan ha varit odlingsmark. Jag ritade in en liten omväg där ifall det var en våtmark. Efter uträttat förvärv gick Eumelos tillbaka utan att gå ner till hamnen för att inte förlora tid, som han sa. Och det stämmer med denna karta, för även om hamnen var nära och det var en bra väg dit, så var det ändå kanske en halvtimmes omväg plus den tid han skulle använt till att prata med folk för att höra skvallret. När han gick över Hermes höjd
så såg han en båt komma in i hamnen och han såg vapnen. Och det stämmer med att stigen måste ha gått över bergknallen här, eftersom den höjden stupade nästan vertikalt ner mot vattnet på bägge sidor. Eftersom det inte växer träd så hade han fri sikt neråt det som då var hamninloppet. Och det var naturligtvis friarna som återvände från Asteris när de insett att Telemachos redan hade återvänt och dragit dem vid näsan. När så Eumelos kom tillbaka till där Odysseus och Telemachos var och berättade att han från Hermes höjd hade sett en båt med vapen komma in i hamnen, ja då besvarades alla deras farhågor och friarnas öde var beseglat. För då visste både Odysseus och Telemachos att de hade försökt att begå mord. Och Asteris, ja det är den ö som nu heter Älgön. De hade lagt sig i bakhåll på en plats som skulle tillåta dem att segla ut i bägge riktningarna beroende på vilken sida av Älgön som Telemachos valde att segla på. Om vi tittar på ett paleosjökort från yngre stenåldern ser vi att den normala farleden då gick innanför Marstrand och Koön och inte utanför som nu. Den ö som idag synes bära namnet Asteris är emellertid Åstol. Konsonanterna STR motsvaras av STL och vokalerna också kompatibla. Så varför heter Åstol så? Varför har namnet flyttats till en annan ö? Jo, den ursprungliga Asteris steg ur havet och hamnen med 2 utlopp blev till en halvö under bronsåldern, så berättelsen förlorade sin logik. Samtidigt steg kobben Åstol ur havet och blev till en ö med en naturlig hamn. Så det faktum att Homeros beskrivning stämmer med stenålderns geografi och att namnet har flyttats under bronsåldern visar att historien, Odysseen, fanns i levande minne på Tjörn under åtminstone 1000 år tills landhöjningen hade gjort sitt. Men åter till Odysseus. Så låt oss till sist titta på den plats där Odysseus troligen bodde. Olsby slott är en fornborg, men det enda som kan ses gjort av människohand är några stenkonstruktioner. På sluttningen i öster ligger det sten huller om buller. De har uppenbarligen inte hamnat där av någon naturlig process utan är sannolikt rester av en skyddsmur. I sydväst finns också en kortare mur. I nordväst finns det rester av en trappa, så det var säkert vägen upp. Den som gick in måste gå nästan rakt under de som redan var där uppe, vilket gjorde ingången lätt att försvara. Till väster, nära, fanns det för en mindre sjö så de hade färskvatten. Där fanns goda möjligheter att fånga upp regnvatten där uppe och överskottet rann av åt öster, vilket gjorde att hygienen kunde ordnas med latrinerna på den sidan. Platsen var alltså idealisk. Och när det gäller namnet, slott, så kommer det av allt att döma från kleos, protoindoeuropeiska kleos, sluta. Och det har kommit att användas både i betydelsen avsluta och försluta. Men låt oss titta på vad som verkligen kan utspela sig och tänka som detektiver. Telemachos tog emot ett budskap som fick honom att kaska upp sig. Men inte från Athena utklädd till Mentes, utan från Mentes själv. Mentes hade troligen blivit sänd av Odysseus. Och Odysseus var nog redan hos Menelaos i Båstad. Och det var säkert Odysseus själv, listig som han var, som hade instruerat Mentes att säga till Telemachos att resa via Fjärås och att köra vidare med vagn därifrån. För därmed kunde ingen av Telemachos besättning se Odysseus. Och tiden för att segla från Båstad till Tjörn i den vind som rådde är ungefär lika lång som den tid det tog för Telemachos. Så Odysseus har nog gett sig av 1 dygn före Telemachos från Båstad. Och det är fullt möjligt
att han faktiskt steg i land vid Forkis i norr för att kunna gömma sina persedlar i den grotta som nu heter Kanefjälls kyrka. Han visste vägen. Han kunde gå över stock och sten till Rönning utan att bli sedd. Så Odysseus åkte alltså, tror jag, 24 timmar före Telemachos. Så Telemachos gav sig av i gryningen nästa dag. Och det var säkert Odysseus som hade instruerat honom vilken rutt han borde ta, var han skulle gå i land och exakt vart han skulle gå. Nu ska jag sluta den här historien. Om du är från Tjörn och har någon tradition från trakten som kanske har relevans för detta, så skriv den gärna i kommentarerna. Och jag hoppas att jag har gjort rättvisa åt alla nu. För att bli behandlad rättvist, det är det bästa man kan hoppas på när livets tråd tar slut.